Leif Ivan Karlsson heter jag. Jag är superentreprenör. Tjena, tjena. Jag har min älskling Leif Ivan. Jag har jättefina barn. Jag är en känslomänniska. Nu när vi är här i Florida så är det lite svårare att jobba. Man vill hellre ta någon öl. Den här bilen är i superskick. Jag är definitivt Sveriges bästa bilförsäljare. Jag är ju genom tiden Sveriges bästa bilförsäljare. Karlssons premiär på TV3 tisdag 23 augusti.